Vilka är symptomen på covid-19? De symptom som rapporterats är framförallt feber och hosta. Även andningspåverkan, halsont, huvudvärk, muskel- och ledvärk är vanliga symptom. De flesta får lindriga besvär som går över av sig själv med egenvård i hemmet. En del blir allvarligt sjuka med exempelvis andningssvårigheter och lunginflammation. Tiden från det att man smittas till man blir sjuk, den så kallade inkubationstiden, bedöms vanligtvis vara 2-14 dagar. De flesta insjuknar efter cirka 5 dagar. Enstaka fall kan möjligen avvika från dessa mönster. Det är mycket viktigt att stanna hemma när man känner sig sjuk. Om man inte klarar sig med egenvård i hemmet ska man ringa telefonnummer 1177 för sjukvårdsrådgivning.